var det dags för flygning i Nordiska mästerskapen i konstflygning. Ställer upp bana 33, Stormån flygplats, Elverum i Norge. Ungefär vid halva banan så sitter domarna. De kommer strax i bild här. Här ser vi dem. Det är fienden i tävlingen. Det är tillåtet att göra en så kallad säkerhetsmanöver innan sekvensen. Det gäller att ta tillfället i akt att öva lite. Jag tror att den rollen inte ingick i tävlingen för något speciellt bra. Det är dags inflygning. Vi ser flygplatsen ner till vänster där. Och vänster om bältet så ligger själva boxen som jag ska hålla mig inom. Jag dyker till rätt startfart och gör mina tre vingtippningar. Den tredje och första figuren, 45 grader upp. Den är klar där och rör av gasen till tomgång för den andra figuren, en spin. Nästan bra ingång, men inte helt. Urgången är lite överroterad. Tredje figuren är halvkuban. Här gäller det att hålla ut linjen efter loopdelen. Vilket jag gör ganska bra. Hålla. Sen ska det vara lika lång linje efteråt och det håller jag inte riktigt. Fjärde figuren, looping. Kontrollerar där i att jag låg rätt i boxen. Jag helst gör loopingen mitt för domar. Där var loopingen klar. Sväng. En 80 graders sväng med minst 60 graders bankning. Om ungefär 80 grader här. Viktigt att vara distinkt i in- och urgång. Tvekar lite grann inför den sista figuren, rollen, men domarna verkar inte ha lagt märke till det. Hela sekvensen avslutas nu med tre vingtippningar. Nu kan man släppa koncentrationen lite grann och njuta av utsikten. Flyga ner och landa.